God morgon på er allihopa och varmt välkomna till Mitt kök. Här står jag och skalar räkor för jag håller på att förbereda en förrätt som jag tror går hem hos de allra flesta och som är perfekt inför nyårsafton imorgon, nämligen toastskagen. Och vi ska göra en toastskagen på mitt sätt som liknar den klassiska varianten lite grann, men vi ska smaksätta den med lite andra kryddor också. För att lyckas med en riktigt bra toastskagen så måste man givetvis ha bra räkor av hög kvalitet. Jag föreslår att ni köper färska räkor och sen så handskalar man dem själv så garanteras man hög kvalitet. Sen måste man givetvis slå sin egen majonnäs för det är så mycket godare än den man köper färdig i butik och det ska jag börja med nu. I majonnäs så har man lite äggula, man har senap, lite vinäger och sen så matar man i olja i en tunn stråle. Otroligt enkelt att göra själv. Så där, majonnäsen är färdig. Helt underbart tjock och fin. Och det ska vara så här, när man vispar en majonnäs, så precis när man har slutat ska man se vispmärkena fortfarande. Då är den perfekt. Tore Wretman som uppfann toastskagen, han hade inte mycket mer än räkor, majonnäs, kanske lite hackad lök i sin röra. Jag kommer smaksätta min med både lite finhackad dill och riven pepparrot, för det tycker jag höjer upplevelsen, framförallt så får man en lite fräschare känsla. Sen ska vi toppa det här med rikligt med löjrom. Börjar vi blanda vår röra. Vi börjar med räkor, så tillsätter vi dill och pepparrot. Och här är det viktigt att man börjar med de torra ingredienserna, blandar runt det. Och sen tillsätter man majonnäsen lite klick för klick. Beroende på hur kladdig man vill ha den så kan man bara blanda i mer och mer. Men har man i räkorna i majonnäsen så har man kanske inga mer räkor kvar sen. Och det blir alldeles för mycket majonnäs kring det här så är det lite svårt att backa bandet. Så börja alltid med de torra ingredienserna, sen tillsätter man majonnäsen. Det är givetvis en smaksak i hur mycket majonnäs man vill ha i sin skagenröra. Men jag tycker en bra måttstock är i alla fall att när man börjar blanda runt här är att räkorna limmar ihop mot varandra. Så man använder majonnäsen mer som ett klister. Sen kan man ju givetvis välja om man vill ha mer eller mindre i, men jag tycker det blir goda så. En perfekt konsistens på våran skagenröra. Nu ska vi komma till brödet och brödet är minst lika viktigt som själva röran. Lägg ner mycket kärlek på kanske formen som vi ska göra idag. Vi ska stansa ut den, men framförallt när man ska steka den. Sen stek den så här gyllene i smör utan att bränna den så blir det helt magiskt gott. När man steker brödet tycker jag det är viktigt att man har ganska hög värme utan att man bränner smöret så att det inte tar för lång tid att steka själva toasten. För då blir de mer bara soggiga, suger upp allt fett på ett annat sätt. Så att det ska vara hög värme som blir perfekt gyllenbruna utan att brännas. Ska vi lägga på vår skagenröra på det här och så ska vi toppa med löjrom. Och jag tycker verkligen man ska unna sig löjrom, denna fantastiska nordiska delikatess så här till nyårsafton. Här har vi den. Den perfekta starten på nyårsafton. En toastskagen på mitt sätt. Jag vill passa på att önska er alla ett riktigt gott nytt år. Ta hand om er. Hej då!